Välkomna tillbaka. Allt fler är allergiska mot pollen och det är numera så vanligt att det talas om det som en folksjukdom. Frågan är vad man kan göra åt det, för det här är en besvärlig tid för många som känner just pollenallergi. Ja. Välkommen Vivica. Det här möter du på vårdcentralen hela tiden. Ja, verkligen. Och det kan ju börja mycket tidigare nu. Redan i februari fanns det de som sa att det här känns inte bra. Ja, och det märker man som doktor på vårdcentral att det plötsligt så ringer på min telefontid och man önskar recept på sina allergimediciner. Mm. Vi får många frågor. Då vet man att då är det igång. Och när det börjar är det ju olika för olika personer och var man bor i landet. Och vad man är allergisk mot. Och vad man är allergisk mot. Du, om man tittar på det här så kan man ju lätt tänka att i covid-tider så är folk jättenervösa om någon börjar. Dels kanske om man inte har varit allergisk tidigare blir man trött och så snuva och nästäppa. Mm. Och rinnande röda ögon, hosta och astma. Mm. Alltså det här skulle man ju lätt kunna tro är... Jag skulle säga att det är nästan omöjligt att urskilja det här när det här börjar. Så att just nu när vi har en pågående pandemi får man ju ta det säkra för det osäkra. Och får man de här symptomen så får man ju stanna hemma och testa sig precis som det är rekommenderat. Men om man känner allergi sedan tidigare så kan man ju börja med sina läkemedel. Och har man då ett negativt test och det ger med sig med sin vanliga behandling kan man ju utgå ifrån att det är allergi. Men det är precis som du säger, det här är inte lätt och... Och på en arbetsplats när man börjar hosta är inte så lätt heller för folk i närheten att förstå. Nej, då får man ju kommunicera då att om man vet att man är allergisk, så är det ju. Mm. Du, det är en uppsjö av grejer här. Mm. Det är några som tjänar pengar på det här kan man ju säga. Ja, precis. Ja, men det var som du sa, det är ju folksjukdom. Vi pratar 15-20% av befolkningen har någon form av liksom pollenallergi. Så att såklart, det finns mycket, mycket pengar men i det här. Men är alla de här läkemedlen lika bra? Alltså man ska ju rikta in sig på de symptomen man har och hur mycket besvär man har. Så att det kan se väldigt olika ut. En del kanske inte väljer att inte ta någonting alls för att man bara känner av att det kittlar lite i näsan. Medan vissa kan ju få otroligt stort funktionsnedsättning med att man kanske inte orkar jobba och ögonen rinner och konstant. Trötthet. Och man är jättetrött och man hostar hela tiden. Så kan man dela upp det här på något sätt? Vad kan man ha för hjälpmedel? Ja, då är det dels tablettbehandling, alltså antihistaminer. Och det är väl det vi rekommenderar i första hand, att man påbörjar det 1-2 veckor före man brukar få sina besvär för att hålla det här nere. För det tar så lång tid att få full effekt på de här, även fast de börjar verka betydligt snabbare. Så det är redan i februari någon gång man egentligen ska börja? Beroende på vad du är allergisk mot och hur dina besvär brukar bete sig. Så det är väl värt att under en säsong dokumentera hur ens besvär ter sig skriva och när dagbok. De börjar. Att skriva dagbok för att kunna använda det då till nästa år och tajma in den här medicineringen. Sen finns det då nässpray. Då har vi kortison eller antihistaminer där också som lindrar den här rinnsnuvan och det kan faktiskt också lindra ögonsymptomen. Och sen finns det också ögondroppar och naturligtvis om du har astma och hosta så finns det inhalationsbehandling mot det. Så här går vi in på att ta bort symptomen från allergin. Här kan man ju se lite om man inte är, det finns ju de som blir allergiska plötsligt. Ja. Så man vet inte varför. Ja. Som inte har varit det tidigare. Men lövsprickningstid, det är ju då väldigt mycket... Ofta är det väl björk? Ja, björk. Nu på våren här, så då kan man tänka att är det då du får dina besvär, då är det, i de flesta fall så är det björk. Så man får vara lite detektiv här då. Är det på högsommaren, när det är sommaren och varmt, då är det gräset som släpper pollen. Och sensommaren så är det ofta gråbåt. Det kan man tänka. Men det här är ju jättesvårt. Kan man gå omkring i naturen om man är allergisk och har skyddat sig med tabletter? Ja, de allra, allra flesta kan det. Ja. Man kommer väldigt långt med de här faktiskt receptfria tabletterna och det är det ofta vi ordinerar från vården också. Men man kan såklart optimera det här, kanske lägga till och timing och när man ska ta det. Men du, om man är väldigt allergisk så har jag hört att man också kan vaccinera sig. Precis, det är sån här allergen immunoterapi då. Mm. Och vaccination, det är... stämmer i viss del, men det kan också vara lite missledande för det är inte så att man bara går och tar en spruta eller två, utan dels så måste man då utreda och bekräfta att man har då en allergi mot ett speciellt ämne och sen så gör man helt så att man tillsätter det här ämnet lite grann i taget. Så man brukar ofta dosera upp det under 7-15 veckor och sen så får man komma regelbundet under 3-5 års tid och då är det sprutbehandling eller tabletter som man kan ta. Och det här är vid svår allergi, eller? Det är vid svår allergi. Det har man då ifall de här tabletterna, nässprayen, ögondropparna, inhalator inte ger tillräcklig lindring. Mm.
Det finns det en skillnad att vara överkänslig och allergisk? Ja, alltså överkänslig, då kan man till exempel tänka sig att många reagerar på citrus eller en kemikalie. Då kan man ju bli liksom röd i huden. Det brukar inte vara en allergi som då drar igång immunförsvaret. Mm. Så visst, det är en skillnad där. För jag tänker sån här extrem trötthet. Folk jag känner som är allergiska brukar prata om det. Och då är det inga andra symptom. Inte det här med snuva och ögon och så. Och det kan ju vara lite lurigt, just den här tröttheten att komma på det. Och det kan man också se hos barn som helt plötsligt inte orkar leka med sina kompisar eller blir väldigt trötta i skolan och sådär. Och då får man ju den här säsongsvariationen. Om det kommer då varje vår, man kan se ett sånt mönster, kan ju det stärka allergi. Provtagning naturligtvis också, men där fångar man inte alla, för det finns ju många olika saker man kan vara allergisk mot. Och sen just trötthet, så måste man ju, om man kommer till mig med det symptomet, måste jag ju verkligen tänka... Vad kan det bero på? Brett, vad kan detta om bero det nu, på? Om du kommer fram till att det är allergi, hjälper några av de här grejerna? Ja, då brukar vi sätta in då tablettbehandling för att se om det fungerar. Antihistaminer. Mm. Och då brukar man se att den här tröttheten försvinner? Ja, det brukar man se. Vi har lagt fram selleri, bananer och äpplen. Varför? Ja. Det var du som ville ha. Ja, nej, men något som är väldigt vanligt är det vi kallar korsallergi. Mm. Att många som är allergiska mot björk, då till exempel tog jag med då, päron och äpple, att man kan också få att det känns obehagligt när man äter det, att det sticker i munnen, att det kan klia och sådär. Och då tror man ofta att det är en separat allergi, men det är det inte, utan det här är att kroppen känner igen de här frukterna då som om det vore pollen. Och gråbo är till exempel då selleri, koriander, persilja. Men det kan man, om man äter det på vintern så kan man känna av, då kan du känna av det också. Aha. Men att det då också kan vara en sån pusselbit man lägger till i det här, att det här kanske kan vara allergi, att jag känner av den här. Sen finns det ju olika sätt att försöka skydda sig. För pollen kan ju ibland vara... Även om man inte är allergisk så ser man ju hur det bara flyger i luften. Ja, visst, det blir de här gula tecknen. Vi har några punkter här som du ville gå med in på. Precis, och då handlar det om att bara... minska pollen som du får på dig då. Till exempel att är det så att det flyger runt i luften och man har sett på pollenprognosen som är väldigt god hjälp att det är mycket, så behöver man ju inte öppna fönstren så man får in det här i sitt hem. Att undvika att träna ute vid höga pollennivåer, då brukar ett bra tips vara till exempel på morgonen, för då är det så att dagg binder in pollen, så då är det inte regn, lika mycket. Och regn, när regnat är också bättre. Om regn brukar också få det, regndropparna drar ju ner pollenet till marken, så det brukar också vara bättre då. Att om man har tvättat, att man inte hänger ut i allt pollen så det hamnar i kläderna som man får det på sig. Och sen om man har varit ute då, att när man kommer in att man duschar och tvättar håret och byter kläder. Så att man till exempel sover hela natten och är helt liksom indränkt i pollen i hår och hud. Det är ju så att det här ökar och Sverige var ju länge... jämfört med, nu vet jag inte om det är så fortfarande, Baltikum och de staterna, baltiska staterna eller... flera Polen tror jag, vi var mycket mer allergiska än vad de var. Har man någon idé om vad det beror på? Man vet inte exakt, men det finns flera olika liksom teorier kring varför pollenallergi har ökat. Ett är ju då att klimatet skulle bli varmare och att det därför blir större mängder pollen under längre tid. En annan har varit det här med att hygienhypotesen, att vi städar för mycket, att det är för rent, att vi inte i tidig ålder exponeras för de här ämnena. En del har pratat om amningsbetydelse, men ingen av de här är väl egentligen säkra. Nej. Vi vet inte idag vad vi kan göra för att liksom tydligt förebygga pollen. Men du märker också på din mottagning att det ökar. Ja, det är en väldigt, väldigt vanlig patientgrupp, naturligtvis, eftersom det är nästan var femte person som har det här. Då, att man får hjälpa till och optimera behandling, men... För det man märker är ju som skillnad mot när jag var liten, säkert du också, att det är så många fler barn som är allergiska mot olika saker. Mm. Är det så att det växer bort barnallergier? Det kan det göra, det kan absolut bli bättre. Det kan också vara så att man inte har haft någon allergi, det kommer i liksom 25-26 års åldern också oväntat. Mm. Så att man får följa det här. Och man vet inte varför det triggas igång när man är vuxen. Nej, det vet man inte heller. Nej. Du forskas det tillräckligt på det här? För det här är ju så många människor som lider av. Det brukar ju kallas för en folksjukdom. Ja, men det pågår ju naturligtvis forskning hela tiden. Men jag tycker att det är ett tydligt exempel på de framsteg som har gjort. Det är att när man pratar med många som har haft allergi länge, så hade ju de här antihistaminerna som gjorde en trött. Att man var helt sänkt. Just det. Att det är ju ett tydligt exempel på att det har
gått framåt i forskningen, att nu blir man inte trött av de här läkemedlen, utan de här gamla läkemedlen använder vi idag delvis som sömnmedicin, så det går ju framåt. Och kommer också kombinationsbehandlingar med, när vi kan kombinera olika saker. Och för många bättre. Av dem som finns då är receptfria? Är receptfria, så där kan man gå till apoteket och fråga där också och få hjälp. Vad bra. Tack så mycket för att du hjälpte till med det här. För det är ju en djungel, ser man, av olika preparat. Det är det. Men man kan gå till sin vårdcentral och få lite vägledning. Låt oss. Ja. Tack.